Tjena! Idag har jag transporterat mig från Uppsala till Stockholm för att träffa Nathalie. Och hon är medgrundare till Grönska Stadsodling. Och precis som namnet avslöjar så håller de på med odling, bland annat av basilika, i ett lite hemligt underjordiskt rum. Frågan är varför. Vi ska ta reda på det. Kom! Jag har ju precis avslöjat att ni odlar bland annat basilika i ett lite hemligt rum utan solljus. Varför då? Det stämmer. Varför gör vi det här? Alltså, vi gör ju det här för att vi vill kunna odla så lokalt som möjligt. För att slippa alla de här livsmedelstransporterna och liksom slippa importera in all mat som vi gör idag. Och vi gör ju det här då med vertikal odling, vilket innebär att vi kan odla väldigt kompakt eftersom vi odlar i hyllsystem och sen har plantorna under belysning och plantorna i en näringslösning, vilket kallas för hydroponisk odling. Och min poäng är då att det här är min poäng är att det är väldigt yteffektivt. Och det är ju det som gör att det går att placera odlingen i staden och alltså att placera produktion av mat så nära konsumenten som möjligt. Men varför drog ni igång Grönska? Ja, men det är så mycket bra grejer vi tänker med Grönska. Men vi är ju 3 grundare så vi kommer ju från lite olika håll. Petter och Robin tyckte att det var väldigt spännande med teknikaspekten och började liksom bygga LED-armaturer, alltså själva lamporna som är ovanför plantorna, och blev väldigt intresserade av det. Och de såg ju direkt också möjligheten verkligen att så här, varför håller vi på att importera? Vi kan ju lika gärna odla här i Sverige med den här tekniken. Givet att, ja du vet, det är väldigt innovativt. Ja, det är innovativt. Ja. Det är det verkligen. Och det är mycket på grund av det här klimatet vi har i Sverige och för att vi har det så himla mörkt. Och då såg ju de så här, men den här typen av teknik som de då läste om på en internetsida som heter Reddit. De läste om japanska odlingar som höll på med det här. Och då tänkte jag, men det här måste ju kunna appliceras på svenska marknaden att göra. Och jag kom med lite från miljöhållet. Jag pluggade ekonomi men kände ett starkt behov av att ge mig in i miljösfären på något sätt. Och mitt mål var verkligen att mergea liksom min kunskap inom business med min passion för miljön och att bidra på något sätt där. Och när jag upptäckte det här så... Gud, Grönska är ju det perfekta. Den perfekta sammanslagningen av det. Ja, men faktiskt. Och det blev väldigt bra just att jag är lite mer business och miljöhjärta. Killarna var lite mer tekniskt. Alltså, det gifte sig väldigt väl. Perfect match. Men det låter väldigt futuristiskt och så här framtidsbetonat att odla hydroponiskt och att man bara odla vertikalt. Är det framtidens mat som ni håller på och odlar där nere? Alltså, vi tror ju självklart att det här är framtidens mat. Det är ju inte nödvändigtvis liksom framtidens sorter, utan det är ju själva produktionsmetoden som är innovativ. Så det ni får smaka och äta och liksom har på en tallrik, det är ju helt vanlig mat. Liksom. Det är ju en sallad eller en spenat. Liksom. Det är inte jättegalet. I och för sig tror vi också på att det finns möjligheter att utveckla nya sorters grödor som passar väldigt bra för vertikal odling. Och man kan också titta på näringsinnehållet. Genom att anpassa belysning på olika sätt så kan man få upp näringsinnehållet och skapa fler vitaminer och sådana saker som man vill ha. För när man odlar hydroponiskt då kan man ju styra själva processen typ in i minsta detalj, eller hur? Precis. Vi efterhärmar ju ni får naturen. leka Gud lite grann. Lite. På ett positivt vis. Ja, precis. Precis. Vi är inte så här makana, läskiga människor. Vad är visionen då? För jag vet att ni har väldigt mycket planer. Vi har mycket planer och alltså, den största visionen är ju verkligen att göra staden mer självförsörjande. Både ur ett miljöperspektiv men också om man tittar på resiliens. Alltså att det är en risk att behöva importera all mat och vi vet inte hur klimatet blir i framtiden och det kanske inte är samma klimat på de ställena som idag odlar vår mat. Så om man tänker långsiktigt... Förmodligen inte. Men jag vill inte gå liksom allt för domedagsväg. Vi håller oss positiva. Precis, vi håller oss positiva. Så då finns det ju stora möjligheter att producera mer eget, minska på transporterna, minska på matsvinn, alltså odla just det vi behöver konsumera och inte hålla på och paketera om och där. Så vi ser ju att vi vill odla jättemycket
i fler svenska städer och på sikt även i Norden och i norra Europa. Just det, för att nu har ni en odling i Stockholm. Ja. Än så länge. Men har ni någon annan lokal på G i år eller blir i framtiden i andra städer? I framtiden. Vad spännande framtid. Tack så mycket för att vi fick lite grönska info av dig. Så kul att få vara med. Tryck gärna tummen upp på den här videon om ni tyckte att det var intressant och vill veta mer, och lämna gärna en kommentar, så ses vi snart igen. Hej då! Hej då! La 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 du. One take liksom. Alltså, oj! Ingen fara. Oj, jag glömde att den låg där. Vet du, binder done that typ 20 000 gånger.